Så! Då var det åter dags för den efterlängtade pusselturnén. Och i vanlig ordning, så har vi vandringspokalen och lite övriga priser som ska delas ut här. Och även innan man kan spryta prisutdelare. Så med sina två UEFA-titlar och över 500 matcher i IFK Göteborg, vilka har inbringat 4 SM-guld och samt 26 landskamper för det svenska landslaget. En stor applåd och varmt välkommen säger vi till blåvitt-legenden